Mycket välkomna till Karlstad denna lördagkväll där det laddas för hemmapremiär i Löfbergs arena och det förväntas mycket folk på plats av tvåan på Skogs. Så slarvar Brynäs, det är friläge och det är en ruckig räddning. Men välkommen in i matchen säger vi till Bernhard Starkbaum. Asplund släpper den vidare till Ryno. Så balanserar Gunnarsson farligt och Greg Scott har med sig Rödin. Vad gör han? Han går på eget avslut. Får tillbaka en ny möjlighet. Greg Scott, han tar Rödin och Poggi har också börjat den här matchen alldeles briljant. Det var rätt spelare på rätt plats annars. Men då är det Färjestad som kommer ut och får ett jätteläge. Och Starkbaum har ingen aning. I en och en halv sekund. Vad är pucken? Han letar och letar. Och till slut så ser han att den ligger där framför. Den passningen från Öl öppnar ju för Gulasch som har med sig vid bortre stolpen. John Persson. Första målet i Färjestadströjan. Joel Eriksson Ek är det som åker. Skott. Den passningen är ju alldeles lysande. Det är kvitterat till Anton Rödin. Och var hamnar den pucken på ett märkligt sätt? Utvisning på Färjestadsspelare i form av Robbie Öl. Det är väl en interferensutvisning då? Skott mår inte bra. Han faller igen. Jag är rädd att han har... Låt det bli avblåsning och det blir mål! Det blir mål! Brynäs gör mål! Den passningen är bra. Skottet i mål! Välkommen hem, säger publiken. Nu exploderar Löfberg för Magnus Nygrens kanon. De här har hållit igång på ett väldigt fint sätt. Och det fortsätter man att göra. Bra läge, det är mål! Johan Olofsson. Branna, oj! Han pickar stolpen. Rödin.